Larsson koncentrerar sig innan han kliver fram och skjuter den här frisparken. Vi får på den här matchen. Och som det här ska irritera Malmö-spelarna. För den där frisparken var långt ifrån solklar. Den är nog feldömd. Ja, den är feldömd frispark. Ingen snack om den saken. Men det här handlar ju om firandet där man helt, mer eller mindre springer rakt in i Ove Rössler. Det är naturligtvis orespekt. Vilt palaver där nere. Efter det där utjämningsmålet av AIK. Stor, stor skillnad för AIK inför fortsättningen. Och även för Malmö såklart som är ute efter en topp 3-placering. Ja, fan jobbar med korten Pancic. Rosenberg och Keno Goitom ryker ihop. Men det är bara två av många som ryker ihop. Goitom rasande på Marcus Rosenberg. Här kommer han. Mycket bättre vinkel kan man inte få. Sebastian Larsson, vilken frispark! Den är ju helt magisk. Och de har marginalerna med sig. Den där är bara någon decimeter inne. Först via stolpen. Och sen nästan den andra stolpen och in i mål. Innan det här inträffade. Så gör man ju det där bytet. Rössler gör ju det där bytet för att plocka in Hugo Andersson. Varför tar han in honom för istället för Christiansen? Jo, för att han är halvmeter längre, för att han ska kliva in och nicka bort bollar. Och det är precis det han gör, och det straffas Malmö för det. Sebastian Larsson hade en varning sen tidigare. Och nu får han se det röda kortet. Klarar sig undan direkt utvisning i och med det. Ja, och det är ju en sak. I den här matchen spelar inte det någon roll, för att den är mer eller mindre slut nu, men... Det är ju ingen Sebastian Larsson i Östersund på torsdag, va? Torsdag är det Östersund. Sebastian Larsson har diskuterat mycket med domarna under hela den här matchen. Framförallt under andra halvlek. Och sen är det väl Ove Rössler som plockas av från sin tränarbänk och får kliva in tidigt i omklädningsrummet.